Så, vad är då grunden i det här alltihopet? Man kan säga så här, för att förstå hur hela världen fungerar geopolitiskt, alltså både på alla håll, så kan man säga så här, att det är tre komponenter som ni måste förstå i det här. Den här monetärmekaniken, det är grunden i den vi kan kalla för den lägsta av de här komponenterna. Det första är alltså, det är naturresursflöden. Det är det första, alltså hur naturresurser rör sig geopolitiskt över den geografiska ytan. Kontrollen över naturresursflöden är jätteviktig. Därför har man historiskt sett haft tullar som kontroll över de här flödena. Det andra man måste ha kontroll på, det är någonting som heter betalningsinfra. Struktur. Betalningsinfrastruktur, det är det flödesystem inom vilka betalningarna flyter. Alltså genom datorer och över internet och sådana här grejer. Om man har kontroll på betalningsinfrastrukturen, den som bestämmer över den, kan ju bromsa alla andras betalningar. Och då kan man precis som i de här, de här kan man ju sätta så att säga tullar på, eller bromsar på. Så. Det vill säga att man kan sätta tullar på naturresursflöden och säga så här. Ja, nu får vi inte köra de här över den här gränsen om inte vi får betalt. Nu visar det sig också att nästan alla, inte alla, men väldigt, väldigt stora delar av de här tillväxtekonomierna och deras nettovärden, det försvinner ut ur tillväxtekonomierna. Alltså det är alltså de i Afrika, Asien, Ryssland, Kina och så här. De räknas som tillväxtekonomier. De här pengarna försvinner. Och det gör man jätteenkelt. För den som kontrollerar tullarna, han kan göra en annan fiffig grej. Han kan nämligen säga att 6 ton järnmalm var bara 2. Eller säga att 6 ton järnmalm var något annat. Så de här pengarna som genereras i tillväxtekonomierna, de försvinner i skatteparadis i jättestora delar. Man plundrar alltså tillväxtekonomierna jätteenkelt genom att ha kontrollen på betalningsinfrastrukturen genom bankerna. Man märker helt enkelt om man omfakturerar där. Så de blir aldrig rika hur mycket de exporterar. Kommer aldrig att hända. Så länge de inte har kontroll på betalningsinfrastrukturen så är de helt rökta. De har inte en chans. Och så har vi då sist men inte minst den här punkten här. Det är alltså betalningsmedel. Alltså betalningsmedel, den valuta, eller de pengar som vi säger, som rör sig inom betalningsinfrastrukturen som betalning för naturresursflöden. Och kan man manipulera den här i sin tur, eller ta ränta på den för folk ska få använda den, då har man skaffat sig en dubbel tullfunktion här. Och då är det ännu svårare att bli rik som naturresursexportör i tredje världen. De kommer sno alla nettovärden så mycket de kan. De kommer sno exakt så mycket så att det inte blir revolution på den här platsen varifrån naturresurserna kommer. Exakt så mycket kommer de sno. Det kommer de fortsätta med tills dess att man sätter stopp för det. Och det kan man väl säga är en ganska grov bild av vad vi står idag, eller varför vi står idag. Det kan ni komma ihåg, det blir lite så halvbasic. Alltså, tre saker behöver man hålla reda på i det här övergripande. Det är naturresursflöden, det är betalningsinfrastruktur och det är betalningsmedlet. Det är de tre sakerna som verkar ledande här. Sen kommer vi då till den här delen, det vill säga betalningsmedel. Varför är det ett problem? Jo, det är därför att det är en enskild part som skapar betalningsmedel. Det är inte det allmänna. Det är ingenstans som det allmänna skapar betalningsmedel.
Att betalningsmedlet skapas alltid med syfte att verka för enskild vinstmaximering. Det är en enskild part som ska tjäna på att skapa pengarna. Pengarnas syfte när de skapas, det är inte att vara ett medel för handel med varor och tjänster. Syftet med pengarna är alltid att någon ska berika sig själv på någon annans bekostnad. Det är alltid det som är det grundläggande syftet. Det skapas inga pengar för allmän välgörenhet. Det händer inte. Alla pengar skapas alltid med syfte att gynna en part, den som skapar pengarna i det här systemet. De flesta människor tror idag, fortfarande, tråkigt nog skulle jag säga, att pengar skapas av centralbanken i ett land. Så är det alltså inte. Pengarna skapas inte alls av någon centralbank. Centralbanken kan också skapa pengar. Men i de här frågorna gäller så här, att det alltid är glidningar i språket. Alltid. Ett regn är inte en blöt trottoar. En blöt trottoar är en möjlig konsekvens av ett regn. Prishöjningar är inte inflation. Prishöjningar är en möjlig konsekvens av inflation. Inflation betyder rörelse, alltså ditt inflöde. Inflate, inflare på latin. Det är deflate, ett utflöde. Och det är rörelsen man beskriver, inte det som är konsekvensen. Det är en möjlig konsekvens, men det är inte absolut säkert att det just blir en konsekvens. Sådana språkliga glidningar använder man sig inom den här bankprosan, om vi kan kalla det för det. Det är språkbruket, och det är hela tiden i de här detaljerna som vi tappar bort den allmänna förståelsen. Det är hela tiden där det ligger. Och då har man sagt då att Riksbanken skapar betalningsmedlet. Ja, Riksbanken skapar visserligen betalningsmedel, men inte allt betalningsmedel. Riksbanken just nu ska ha skapat ungefär 2% av allt det svenska betalningsmedlet. Resten av betalningsmedlet har skapats i de enskilda privata bankerna, och där kan jag garantera här staten att där har syftet klockrent varit att berika bankernas ägare. Det har inte varit något som helst annat syfte bakom skapandet. Bara det och inget annat. Hur går det här till då? Banalt, tramsigt. I owe you. Jag är skyldig. Nej. En skuldsedel. En skuldsedel som bokförs i en bank. Låter konstigt. Ja, det här står ett belopp, ett nominellt belopp alltså. En siffra. Skuldsedeln som ni skriver på banken, den bokförs i banken som om det var riktiga pengar. Samtidigt så har ni ett konto där ni får ett motsvarande belopp bokfört som står skuldsedeln. Det sker i samma ögonblick. Ni skriver på skuldsedeln i banken. Skriver ett tillgodohavande på ert konto. Det här är bokfört som en inlåning i banken. Det är ingen inlåning. Det är ingen monetär inlåning. Det är bara skuld. Det är depositionsbevisat. Det vill säga, banken har skapat pengar i det här ögonblicket. Den här har ni mer än sällan fått ränta på. Aldrig. Händer inte. Den här däremot. Alltid ränta på den. Problemet är att det sammanlagda beloppet av den där och den där är större än bara den där. Det fattar vem som helst. Räntan plus det nominella beloppet är större än bara det nominella beloppet. Alltså fattas det pengar redan initialt i det här. Det måste alltså till ytterligare en sån här för att täcka för den där. Det kan man förstå i ett dilemma. Det är inte jättesvårt. Och för er som har sett det här många gånger är det mer eller mindre självklart. Ja, vad händer då?
i det här? Jo, det förstår vi direkt att aha, då måste det göras mer pengar, men hur mycket pengar? Ja, det beror ju på då om vi ser så här att och så säger vi så här. Här har vi en räntenivå och här har vi en tid. Så. I början så blir det ju inte så mycket mer. Så räntan är så pass liten del av skuldsättningen. Men efterhand så blir det värre. Så efter en stund, om vi säger att det börjar så här, så kommer det här gå till slut rakt upp. Så. Och när vi befinner oss så att den här punkten, tangenten i en punkt här då, lutar 45 grader. Så. Då går det lika mycket pengar åt att betala för tidigare skapade pengars räntor, betalningsbara räntekostnaden, som det tillför ny produktiv nytta i ekonomin. Det är när det här är 45 grader. Då har vi kommit till någonting som vi kan kalla för skuldmättad skuld. Oj, jag skyller på att det är kallt. Det är skuldmättnadspunkten, det vill säga när varje ny enhet pengar tillför mer finansiell belastning än vad den skapar produktiv nytta. Alltså, den här punkten betyder alltså i lite mer svenska termer då att varje ny enhet betalningsmedel drar med sig mer räntekostnader än vad den förmår att skapa produktiv nytta i andra änden. Och det här kan man ju tycka är lite sådär halvdiffust eller abstrakt. Men det är så här också, man kan ta och göra det enklare här. Alla förstår det här, vi måste ha en produktiv ekonomi någonstans. Alltså, vi måste producera saker, göra saker, värdeförädla realvärden som har reala värden för människor. Alla förstår att vi kan inte ha en ekonomi eller ett system som bygger på att bara alla sitter och tjänar pengar på ränta och ingen gör något annat. Det är liksom jättelätt ekvation. Alltså, någon måste göra någonting också. Och här kommer det ju då ett lite konstigt problem då. Att realekonomi, så. Och sen gör vi en annan färg då, så här, och så kallar vi den här för fin ek, sådär. Så. Och då blir det ju lite rastlatch så här, att då kan man säga att i den här punkten, när pengarna går åt, börjar gå till att bestrida kostnaderna för gamla pengar, då börjar helt plötsligt det sker rörelsen från den reala produktiva ekonomin till den finansiella ekonomin. Så. Och den här, när det börjar, då börjar det krympa den här. Oj. Samtidigt så den här expanderar. Så. Den här blir större på bekostnad av den där när man kommer till den här punkten. Då börjar den här ekonomin att käka upp den här. Och då hade genierna igår då och en idé om att de skulle förklara för alla. För allt det här bygger på förtroende. Hela det här systemet med pengarna, det bygger på förtroende. Att folk tror på att det här ska fungera. I verkligheten gör det inte. Det här är dödsdömt från dag ett när man satt igång det. Det har de vetat hela tiden. Men det går ut på att upprätthålla förtroendet för att det ska fungera. Men det gör det inte på något sätt. Och det är därför man igår på Svenska Dagbladet kommer på en om dag i förrgården. Har man sagt då att man ska göra mer så här kvantitativa lättnader, säger man. Det vill säga att Riksbanken köper in sina egna skulder och bokför dem som tillgångar i sin egen balansräkning. Och det kan man säga så att det inte är så där lagom klyftigt, kan man säga. Och då säger man, för det tjänar vi jättemycket på, för då går vi räntan till oss själva. Ja, och det på så sätt menar man då från Riksbankens sida att man skulle få ut pengar i
den reala ekonomin bland människor i allmänhet genom att köpa sina egna statsobligationer och stoppa av bank, de privata bankerna. Så menar man alltså att man skulle få ut mer pengar i den cirkulerande penningmängden i realekonomin. Så påstår man alltså att man gör. Det går att göra, påstår man. Ja. Varför tar jag upp det här och krångla exempel? Jo, jag ska visa det här. Det kommer inte komma ut en enda krona till hit. Hur många obligationer som Riksbanken än köper av privatbankerna. För privatbankerna kommer aldrig dela ut de här pengarna till befolkningen i allmänhet. Det finns bara inte. Och bara för att göra det här ännu lite värre så är det så här att när de här pengarna skapas i banken så har de ett avstämningskrav gentemot centralt banksystem som kallas för RIS. Där de sköter balanserna i det här. Att det här måste balanseras mot vissa kvoter, alltså täckningskrav som de har på sig. Och de är jättesmå. Det går alltså ungefär 2,500 spänn för att skapa en miljon i säkerheter. Alltså 2,500 spänn i säkerheter för att skapa en miljon. Så här i IOU-pengar där. Det är kvotkraven. Och de här kvotkraven, de här pengarna som de har som krav, det är de här obligationerna. Det är alltså de, det är det finaste som finns i banksystemet. Det mest seniora kapitalet, det är alltså obligationer, statsobligationer. Och det är också bara skuldsedlar, det är ingenting annat. Men att de är så himla fina och säkra och värda så himla mycket, det beror på att staten aldrig kan gå i konkurs. Ja, då kan vi säga så här, vad händer om man delar på staten? Om man säger så här, okej. Okay, några vill bryta sig ut, säger de så här, men vi vill ha vår solidariska del av skulden. Kommer de inte att säga. Kan inte åka sig till Norge och säga så här, men ska inte ni ta er del av skulden? Nej, det kommer de inte att säga. Kommer Katalonien säga så här, jo men vi tar en större del eftersom vi har bättre betalningsförmåga. Kommer de inte att säga. Nej, det kommer inte att hända. Ja, men nu går det med de här obligationerna då? Bara ur det perspektivet. Om vi bortser från det grekiska exemplet att man verkligen inte kan betala på ekonomiska grunder för man har inte den produktiva kapaciteten. Om vi bortser från det helt så räcker det alltså med att dela på ett land. Så fungerar inte den här idén om att stater kan inte gå i konkurs. Det räcker med att dela på staten så är den idén sönder. För ingen kommer ta betalningsansvaret från någon annan. Redan där, det är hål i huvudet. Det är därför det inte får delas i några stater. För då spricker hela den här idén från början. Ja, och det kan ni ju se runt om er att det finns en och annan sån här liten självständighetsrörelse på, i Skottland eller i Spanien eller wherever. De finns lite överallt numera. Lustigt nog så tycks det här hänga ihop med någon form av skuldsättning. För, då är det jättekonstigt. Och det här, om inte man reagerar på något annat så borde man reagera på det här. Här i den här punkten, det händer någonting nämligen. Det som händer här är att bankerna måste börja sänka räntorna. Annars förvärrar den här, det här är ju en ackumulerad räntekostnad alltså. Ja, om vi har högre räntenivåer, då blir ackumulationen värre, då stiger kurvan snabbare. Så då måste de börja sänka räntorna. Så i den här punkten kommer alla bankdirektörer med minsta självbevarelsedrift, de kommer börja skicka räntan neråt. Så. Det nästa de kommer på det är att eftersom räntekostnaden är för hög så måste pengarna gå till räntan. Alltså de kostar för mycket, kundernas pengar måste gå till räntan. Alltså vad gör man då? Man börjar ta bort amorteringar. Det vill säga amorteringstiden den går mot oändligheten, det vill säga det är amorteringsfria lån börjar man med då. Det börjar uppträda i samma punkt. Ni minns själva att för 15 år sedan det var ingen av er som kände till en ränta som kostade 1% på ett huslån. Det fanns inte någon karta ens. Det fanns definitivt inga amorteringsfria lån. Det fanns bara inte alltså. Det var amorteringar som gällde. Nästa som händer och där vi är nu, det är att kreditvärdigheten
går åt helvete. Vi måste ha fler människor att skuldsätta. Givetvis banken lånar ut helst till den som har bäst betalningsförmåga, men den här ackumulerade räntekostnadens tillväxt gör att de har inga val. De måste börja låna ut till de som har sämre ekonomi. Alltså subprime-lånen i USA som Clinton införde. Ett klart exempel på första gången det dök upp. Så. Och det här är ju nu också. Det är inte någon överraskning att det kommer nu att Sverige måste införa skuldsanering i ökad omfattning. Det vill säga, vi måste ha nya lirare och skuldsätta för att kunna köra det här vidare. Det är inte en slump att det kommer just nu. Det är exakt därför det kommer nu. Det är precis bara därför. Alltså, ränta mot noll, amorteringsfrihet till oändliga skulder då, och kreditvärdighet åt helvete. Helvetes huvudstad heter Pandemonium, eller luktar i svaven, eller vitriol. Ja, då kommer det här lite halv tråkiga, eller vad man ska kalla det, konstaterandet som vi alla kommer reagera på. Alltså, vi har ju passerat där. Och då har vi nu historiskt höga bankvinster, alltså så stora bankvinster de någonsin har varit, till så låga räntenivåer som det någonsin har varit. Det säger någonting om skuldmassan. Och den är inte mindre alltså. Den har nämligen aldrig varit högre. Och Sverige har den fina, trevliga situationen att vi är världens mest privatskuldsatta befolkning. Många andra länder har då löst den här problematiken genom att skuldsätta samhället och staten istället. Sverige har lyckats hålla igång sin cirkulerande penningmängd genom att skuldsätta befolkningen. Och jag började med att säga så här att om visdom är helat lidande så känns det som att Sverige har stort utrymme för förbättringar. Därför att vara mest skuldsatta befolkningen på jorden till enskilda banker, det kan förmodligen inte anses vara det smartaste. Man skulle nästan kunna säga att det gränsar till det dummaste. Så utrymmet till förbättringar till stor visdom, det är stort. Men det ligger en del lidande emellan. Ovillkorligt. Så är det också. Jaha. Och där blir ju ingen så glad. Det får vi ingen så skratta. Det var jättekul. Ja, men i alla fall. Vi vet då att det här har vi passerat för länge sedan. Och då kommer vi. Nu kommer vi bort. Så här. In på en annan detalj. Varför börjar det bli som det blir nu då? Egentligen. I stort. Och då fanns det en dåre en gång i tiden. Han är visserligen inte hyllad som en dåre. Han är hyllad som en stor ekonom. Han heter Keynes. Han går på en smart grej. Tycker han så. Han går så här. Y är lika med C plus I plus G. Plus, och så skriver vi delta netto kallar vi för. Och delta netto här, det består av in och ut i landet. Ja, i ett land, vilket som helst. Och det här är liksom vad som vi kallar för fundamentet för nationalekonomin. Och det här är liksom ingen genial för det kommer ni så att se. Det här är någonting som heter en konstig term, och den heter då aggregerad efterfrågan. Det är den totala efterfrågan i ett land, alltså vad som aggregeras som efterfrågan. Det här är privat konsumtion. Det vill säga hur mycket konsumtion den privata sektorn klarar av. I är investeringsefterfrågan. Och G är offentlig konsumtion. Det här är alltså det netto som landet har i förhållande till sin handel med omvärlden. Det kommer antingen in mer pengar än vad de exporterar för världen. Eller tvärtom. Nej. Alltså, säljer man mer grejer va? Och får in mer pengar än vad man behöver betala ut för det som man ska in. Då ligger man ju med på plus. Liksom. Saldo. Då kan man ju importera någon annan skuldsedlar istället. Då kommer ju de importerade skuldsedlarna att hjälpa till med att likviditetsförsörja den här ackumulerade räntekostnadstillväxten. Men nu hade vi ett problem här då tidigare. På den här skuldmättnaden. Som innebar då att den här realekonomin, den blå här,
den krymper ju. Den blir liksom mindre. Och i den finns ju den privata konsumtionen i det där. Så då kan man säga att den här minskar ju uppenbarligen. Det blir minus över. Investeringsefterfrågan är en sån här lite obskyr term skulle man kunna säga. Så det är en efterfrågan på investeringar. Men eftersom systemet bygger på förtroende och Riksbanken påstår att det är deras styrränta som styr ränteklimatet i landet, så innebär ju det att nu då, om man ska tycka att den här illusionen fungerar, så innebär då att om Riksbanken påstår att styrräntan i ekonomin är på minus 0,35, så är frågan hur många som vill investera 100 spänn för att få tillbaka 0,35% mindre än vad de investerade. Det blir jättefå alltså. Typ ingen alls kanske. Så. Ja. Så det blir liksom ett litet minus här också då. Och då kan man ju vara lite snabb och säga så här, de där går vi bort för dem kanske. Helt och hållet. Ja, och då vet vi att vi vet i alla fall att om nu den här omvärlden då, vi säger ju att det här systemet är globalt, det har funnits i 1951, men det kommer vi till lite senare. Vi vet att vår handelsbalans, den försämras, det vill säga omvärlden efterfrågar inte lika mycket varor. Och varför gör de inte det? Jo, därför de måste också betala för sina räntekostnader. Men de som är så att säga starkaste nettoexportörerna klarar sig givetvis längst i det här systemet. Det är alltså systemet som sådant bygger på att även på individuell nivå och på nationell nivå så bygger det på samma sak. Det vill säga allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är ju vad systemfunktionen är. Och om nu omvärlden börjar bli allt fattigare så innebär ju det att av de som kan exportera, de kan kanske fortfarande exportera, men de får exportera mindre. Så förändringen i vår handelsnetto, det kommer att sjunka. Alltså det kommer att vara ett minus här också. Så då tar vi bort den där också då. Och då blir det G kvar då. Och G är alltså offentlig konsumtion. Vi måste ägna oss åt offentlig konsumtion för att upprätthålla den här aggregerade efterfrågan. F. Ja. För den aggregerade efterfrågan, det här byet, det är så vad som ska försörja den här historien. Räntekostnaden, den ska ju försörjas inom den. Det är som den räntekostnad som ackumuleras. Och det är alltså ingen slump att till så låga räntenivåer vi någonsin haft så har bankerna så stora vinster som någonsin haft. Och vi har dessutom så hög skuldsättning som vi någonsin haft. Det hänger liksom ihop allt det. Det är det som är poängen. Och sen kan de hålla på med sitt här språkgisslandet bäst de vill. För det hjälper inte verkligheten. Det är nu en gång så att de gör historiskt höga vinster. Ja. Och räntenivån är historiskt låg. Ja. Och vår handelsbalans försämras. Investeringsefterfrågan i ett negativt ränteklimat. Den är obefintlig. Och alla vet att realekonomin krymper. Och då säger de så här, de här käcka lirarna då, att ja, deflation är så farligt. Jo, deflation är deflar alltså. Deflate står ni och går in på bensinmacken och köper en sån här lagningssats. Va? If tire is deflated, eller så står det ju. Det är alltså att luften har rört sig ur däcket. Ja, inflate är alltså när luften rör sig ur däcket. Ja. Och konsekvensen av ett inflaterat däck är att det blir mer luft i däcket. Det är inte någonting annat. Hur mycket luftlösning? Det är rörelsen vi pratar om. Ja, nu vet vi i alla fall att det här blir bara det som är kvar. Men eftersom de bygger på sådana här språkliga glidningar och sådär hela tiden, så är det också viktigt nu det här, när det gäller det här givet, att man har ett politiskt trovärdigt motiv att anföra. Det kommer inte gå, här i Sverige kommer det inte gå att säga så här, som man försöker göra i Finland och säga så här. Men ni får 7600 spänn i medborgarlön. Alltså, det kan gå i Finland.
Men det går inte i Sverige. Varför? Därför vi har världens mest skuldsatta befolkning som tror att de är miljonärer dessutom. Som någon berättade för mig nyss. Nytt rekord i marknadspris per kvadratmeter här uppe på Mosebacke. Nej, det är inte så här. Ja, det är alltså det är väl tilltagen rund summa på 150 000 spänn per kvadratmeter. Och då tycker vi alltså att vi är rika när pengarna består av skulder. Det går alltså inte att säga till sådana människor, jo men ni får medborgarlön, ni behöver inte ju höra någonting i fortsättningen. Här har ni smeten liksom. Ja, alla kommer glada en sekund, efter två sekunder kommer alla säga så här, men du, varför har vi inte kunnat göra så här tidigare egentligen? Och då kan jag säga så här. Har inte riksbankschefen haft problem innan så har de då. Garanterat. I Finland har de inte lika hög bolåneskuldsättning. Så där kan det gå. Men det är fortfarande. Det gäller alltså att finna ett politiskt trovärdigt motiv för att genomföra den här åtgärden. I Sverige har vi inga sådana möjligheter så vi får hitta på något annat. Och eftersom Sverige är ett land som är känt, åtminstone i vårt eget medvetande, kanske inte i omvärlden så mycket från, där är vi kanske mer kända för att leverera vapen och såna här grejer. Men i vårt svenska självmedvetande, då har vi uppfattningen att vi är faktiskt världens mest humanitära och snälla folk. Så varför ska vi ta det mest givna av alla möjliga argument? Vad blir det för något? Jo, humanitära insatser såklart. Det är ju det vill säga, vi hjälper alla flyktingar som finns. Helt klart. Ja. Vilket innebär per definition att det blir en offentlig kostnad, offentlig konsumtion genom offentlig skuldsättning. Voilà, ge. Alltså, här har vi den. Så, den måste upp. Magdalena Andersson, hon kom tämligen omgående på att utgiftstaket var en ganska dålig grej när det gäller budgeten. Det kommer på av en slump, bara så. Tänkte vi andra. Det tror vi inte på riktigt, nej. Vi tror att Maggan har tänkt lite bättre än så faktiskt. Kanske inte bättre, men i alla fall mer än vad vi först tänker oss. Så är det. Jaha. Ja. Och då händer ju dessutom så här. Men de här människorna som kommer hit då, som ska kosta de här pengarna. Dels kan man då göra privata flyktingförläggningar. Då får man ut pengar i... Real. Så. Då får man pengar hit, till exempel. Om man ger flyktingarna bidrag, då får man också ut pengar hit. Och så kan man göra lite olika varianter. Så kan man då anställa en del offentliga projekt, man behöver bygga nya järnvägar och så vidare. För att lösa det. Kina har tagit det här på stort allvar. Mycket stort allvar, det måste man säga. Heder, Xi och grabbarna, det har de i alla fall förstått så mycket att lura befolkningen. Och då har de byggt så mycket offentlig, med så mycket offentlig konsumtion. Så de har byggt jättemycket snabbspår och jättemycket järnvägar och hela spökstäder som ingen bor i. För att upprätthålla den här aggregerade efterfrågan. För att kunna få ut pengarna i realekonomin. För att kunna försörja den ackumulerade räntekostnaden. Det är inte så att Xi inte har fattat det där alltså. Och att de bara sitter och gissar, så är det. Däremot så kan man se när man ser i tidningen att man försöker ge sken av att det här är någonting annat. Som i Sverige, här är vi alltså främst av allt humanister. Ja. Och bara för att belysa det så är det ju faktiskt så att den lilla gången här förleden då vi varit lite osams med Saudiarabien efter att ha blivit avslöjade med att militära underrättelsesäkerhetstjänsten åkte med papperskassan med 500 dit där. Ja, och då var det så dålig stämning så då var till och med kungen tvungen att skriva brev till saudiska kungahuset. Och saudiska kungahuset är trots allt inte kända för att vara de största humanisterna i hela världshistorien. Faktiskt inte. Men det speglar lite grann hur vår självuppfattning ser ut. Därför att här hemma hör man bara. Men det har gått så långt så vi får till och med se Wallenberg stå och säga nu måste vi öppna våra hjärtan. Men shit liksom. Han som äger vapenindustrin står och säger. Det är så långt det har gått alltså. Men vi tror gärna på att det är så ändå. Men vi vill inte gärna tro att vi är ett jättelitet land med en jättestor banksektor som har plundrat massor med andra länder och deras naturresurser.
bland annat genom att ställa till krig, genom att sälja vapen till olika polariseringskulisser som har skapat konflikter i de här länderna. Det vill vi helst inte tro att det är just på det sättet. Men om man särskådar det här lite noggrannare, då kan man faktiskt konstatera att det är exakt så det ser ut. Det är precis bara så. Och allt det här, det är ganska långtgående resonemang kanske naturligtvis. Men allt det bygger just på att pengarna skapas på det sätt som de gör just nu. Det finns inga länder som har kontroll på skapandet av sina betalningsmedel. Och då kan vi göra så här, och vi tar 10 minuter, det är lite trött ut. Vi tar 10 minuter slut. Ja. Jag fick frågan här i början, innan vi skulle precis, varför de beter sig som de gör. Vi vet nu till exempel att om vi tar USA som exempel, så är det alltså det är 20 personer alltså, i USA nu, som kontrollerar mer än hälften av USAs tillgångar. Om vi tar det på det globala planet så finns det kanske storleksordningen, vad det är exakt nu, men ser att det kanske är 250 personer i USA. Ja. Och globalt sett så har vi 250 personer som kontrollerar mer än halva jordens befolknings tillgångar. Så systemet som sådan gör ju så att här pengarna och tillgångarna kanaliseras hela tiden till allt färre människor. Det lite paradoxala i det här är att de flesta människor tror att de befinner sig på rätt sida av staketet. De tror att de är bland vinnarna. Det är helt säkert att om ni inte är helt säkra själva på att ni äger en bank som till exempel Goldman Sachs eller Morgan Stanley, då är ni på fel sida av staketet. Då är ni på förlorarsidan. Det är bara det att ni har en kölapp som gör att ni står lite längre bak i kön. Precis som de länder som har ett sämre handelsbalansnetto hamnar längre fram i kön. Det vill säga Grekland hamnar väldigt långt fram i kön. Tyskland hamnar väldigt långt bak. Men ni kan vara helt säkra på att Tyskland går samma öde till mötes som Grekland gör. Det är bara frågan om tid. Det är aldrig någonting annat. Varför är det så här då? Och varför beter sig då den här, om vi ska kalla det för bankhegemonin, eller den anglosionistiska bankhegemonin. Sionismen är kuliss i det här, då får man inte skrivnälla på det här för mycket, för då blir man påklistrad en massa epitet som man inte ska komma åt och adressera oss egentligen bara mekanik. Det är ju inte så att någon av oss tror att bankledningarna som sådana är särskilt religiöst bedrivna. Så är det inget som tror. Utan det är något som man har hittat på för att inte skrivnälla på det här. Och den här räntan som är kopplad till betalningsmedlet i cirkulation skapar vad man kan kalla för expansionskrav. Det innebär att, för frågan var alltså, varför gör de så här? Jo, om det ska finnas någon form av trovärdighet kvar i det här så måste det finnas reala värden, eftersom vi alla förstod att vi kan inte bara sitta och skicka lappar till varandra och ta ränta. Det duger inte. Det måste göras någonting. Och i botten måste det alltid finnas naturresurser för det ska bli trovärdigt. Det går alltså inte bara för att man inte skickar räntelappar, kan man ju säga att då gör jag till sör och så klipper jag dig och skriver du om dem och du så. Det förstår alla, det blir ingen ekonomi heller. Utan det måste finnas naturresurser någonstans i botten. Vilket per definition också innebär att kopplat till den här skapandedelen här borta, om vi kallar det för banken. Så måste det också finnas hela tiden en ökad kontroll över mängden naturresurser. Så är det också. Så den här skuldhegemonin, den måste funktionsmässigt alltid expandera för att inte tappa sin trovärdighet. Och om man då, nu ska jag inte hålla föreläsningen, det bara, men jag ska säga så här, då kan vi komma in på det som sen blir fortsättningen här och sen. Det är naturligtvis så att det är naturligtvis ett jätteplus att ha den valutan som bygger på mest skuld, att ha den som världshandelsvaluta, det vill säga att man handlar alla naturresurser kopplat till den valutan hela tiden. Alltså, och då blev det. Då blev det då.
Alla vet att den amerikanska statsskulden är ganska rejäl. Försiktigt sett. Räntekostnaden på den är abnorm. Den kommer aldrig gå att hantera. Men det är ingenting som gör att man slipper ifrån expansionsbidraget. Det finns där ändå. De måste göra så. Ja, frågan, med fler frågor då, angående första delen av det här, om det finns någon. Ja. Två delar så att säga hänger ihop. Många av oss naturligtvis redan i den här salongen reagerade väl förhoppningsvis lite positiva på när förra regeringen började fundera på att det här går inte längre, utan nu måste vi börja ställa amorteringskrav och kontantinsatskrav för att personer ska kunna få köpa. Sen finns det någon annan spelare som heter mäklare som har ganska goda kontakter i bankvärlden, kan jag tänka mig. Och det är, jag upplevs att det, och känner vänner bekant och sånt har köpt lägenhet och så vidare. Det går ju väldigt bra att fixa till de där kontaktinsatserna när någon person inte har det. I bankkorvan och liknande. Och sen var vi inne på offentlig konsumtion. Och det är också väldigt intressant. För ett tag sedan så köpte min fin säng. Och försäljarna tjatade ju på att jag skulle titta på det här med räntefria köp. Eller räntefria avbetalning. I helvete, jag läste igenom det för 5 minuter. Nu har jag ju sparat pengar så att jag köpte det kontant. Annars hade det blivit betydligt dyrare. Så det tycker jag också är en bluff. Där de kör med räntefria lån. För nu är avgifter och kommer in ränta efter ett tag. Ja, ja, ja. Jag ser det. Vi börjar med första då. När det gäller amorteringsfriheten och amortering. Om vi nu säger så här att det här, kan vi säga för det är en mängd cirkulerade betalningsmedel i ekonomin som strömmar runt. Sådär. Och så byter vi pengar mellan för olika saker. Där. Om det finns en krona i ekonomin och vi alla ska samsas om den kronan. Så att vi, nu är det ledigt, nu ska inte jag använda den, så nu kan jag köpa något av dig. Så kan du få, ja, du får din sak för den kronan. Då är det ju så att säga, det blir lite gränsat för alla de andra här i lokalen. Och det blir bara en krona för alla. Det blir lite trångt då. Så till slut måste vi ha någon från någon annan som har något. Och så är det kanske det, men det blir väldigt, den ekonomiska aktiviteten blir väldigt bromsad beroende på penningmängdens litenhet. Det innebär att om man minskar penningmängden, då krymper den alltså. Det är givet. Men om nu penningmängden som sådan, eller betalningsmedlet, är skuld här. Och så minskar vi skulderna, det vill säga det jag säger, det är det säger. Om vi alltså amortering, det innebär ju precis att man minskar skulderna här. Det innebär ju någonstans också att då minskar mängden cirkulerande betalningsmedel. Och då krymper den ekonomiska aktiviteten också. Och om den ekonomiska aktiviteten krymper, då blir förmågan att betala på den här, då blir den helt uppenbart lägre. Om den krymper. Så är det. Minskar vi den cirkulerande delen penningmängden, ja, då blir också förmågan att försörja den ackumulerade räntekostnaden sämre. Så det är ingen alternativ. Det är någonting man måste säga, eller säger. Det är ingenting som har en mekanisk samband, för så fungerar det inte. Minskar man mängden pengar i cirkulation, då kommer den ekonomiska aktiviteten att minska enligt det här en krona eller 100 kronor. Sen vet jag att det finns politiker högst upp i den här strukturen som tror att det inte spelar någon roll. Alla tänker på Björn Söder. Ja, alla har ju sett när jag frågar Björn Söder om han tror att det spelar någon roll för den ekonomiska aktiviteten, om man ska med större eller mindre penningmängd. Och han påstår att han inte tror det. Jag är inte riktigt säker på att han är så obegåvad, men det är möjligt. Det måste gå för honom hur som helst. När det gäller då den här sängen så är det egentligen så att det är ju klart att de vill ju ha... Oj, förlåt. Om du säger att det här är en cirkulerande penningmängd och den består av skuld
räntebelastade skulder, då ligger det ju naturligtvis i intresset av att öka skuldmassan för att öka den ekonomiska aktiviteten för att kunna försörja det. Så länge de inte avbetalda så finns det en cirkulation. För betalar vi av dem försvinner de i cirkulation och dör krediten. Så det är klart att det ligger i alla finansbolags intresse att få ut mera kredit just nu. Och speciellt när man börjar se andra änden av konsumtionskrediterna börjar haverera. Det är inte så att man tror att det kommer komma någon med pengar och dela ut så här så att alla kan betala sina skulder. Det är ingen som tror det. Alltså. Nej, utan de måste. Det är alltså precis samma sak. Här från ett annat håll. Och de måste alltså expandera samtidigt. Då kommer vi in på hur, vad får det här för någon geopolitisk signifikans och varför blir det så här då, som det har blivit? Jo, det var ju det här med pengarna och de måste expandera, de måste få kontroll över mer naturresurser. Och så kunde vi konstatera från början då att det var då kontrollen över naturresurser, alltså kontrollen över betalningsinfrastrukturen och betalningsnätet som gjorde att man fick kontroll för det här. Det är vad som gäller då. Och de måste expandera. Och då ser vi då att det blir ett antal konfliktzoner hela tiden. Och man kan säga så här att en given konfliktzon i det här läget, det är ju allting som har med Ryssland att göra. Det blir en given konfliktzon. Av det enkla skälet att Ryssland är världens största leverantör av naturresurser. Det kan ju låta okej, så långt. Men Ryssland har fått en idé om att de inte vill ha betalt i det där sträcket, dollar alltså. De tycker att det är ett drömbaserat digital konfetti. Ja. Och de vill inte ha betalt. De vill ha betalt i någonting som innehåller mer värde än amerikanska löften från Vita huset som uppenbarligen har ett utrikesdepartement som bara hänger sig åt lögner. Det är till och med ingen som tror, utan det gick så långt för några år sedan att faktiskt Peking sa åt USA att de uppmanade USA till att hålla eller ta sitt valutavärdeansvar. Det vill säga att man ansåg att man expanderade fram för mycket valuta och den här skulderna på den här skulle aldrig betalas. Det var vad man sa i klartext. USA har liksom inte så mycket val. De har den här som alla andra som har tagit med. Den här måste försörjas och det blir liksom inte att ta något valuta. Så då måste man öka sin realekonomiska produktivitet och produktion för att kunna försörja den här kostnaden. Och det är lättare sagt än gjort efter skuldmättad eftersom varje ny enhet kostar mer eller tillför mer finansiell belastning än man tillför produktiv nytta. Så är det mer pengar, mer skulder, löser inget skuldsättningsproblem. Och det är där de sitter. Vad händer då? När Ryssland kommer på det här? Ryssland kommer på att de kanske ska gå ifrån det här med dollar. Ja, då tycker naturligtvis den här dollarhegemonin att då måste vi nog börja isolera Ryssland på något sätt. Till exempel. Och enklaste sättet, eller det bästa sättet, eller det mest effektiva sättet att isolera Ryssland, det är ju att skära av naturresursflödena så gott det nu går. Och då kommer vi in på Ukraina. Ukraina är vad man kan kalla för ett hub, en hub, nav för gasförsörjning i Europa. Det är en av kärnpunkterna i det här. Ryssland säljer alltså gas till exempel till Europa, till exempel Tyskland. Tysk energiförsörjning bygger i jättestora delar på vad som rör sig genom rörledningar i form av kolväten, olja och gas. Ukraina är en sån plats. Ukraina måste alltså skäras av på något vis, eller isolera bort Ryssland. Det vill säga Majdan äger dem. Majdan-upproret är någonting som amerikanska utrikesdepartementet ställer till med syfte att få kontroll över Ukraina för att
isolera Ryssland. Ja. Och det gick ju till så att Victoria Nuland och de här ställde till med hjälp av Jorsåra så att säga. Så kallad statskupp eller vad man kan kalla det för. Det kan man ju inte kalla det för. Whatever. Ja, och Janukovic han fick fly därifrån och inkommer Poroshenko. Poroshenko är en hedlig man, säger Carl Bildt. Han är så hedlig faktiskt så Sverige har utsett 3 stycken ambassadörer för det här. Särskild ambassadör, det är den finaste politiska adel vi har i det här landet. De mest betrodda och mest ärvördiga människorna som svensk politik har producerat. Alltså Carl Bildt, Göran Persson och John Eliasson. Ja, och det är väl ungefär så. Då borde ju som man som svensk tänka efter lite. Kanske inte så där jättebra det här. Ja, ja. Det är ju så. Mm. Och bara för att visa att vi verkligen var trogna den här dollarhegnen så skickade vi ner Stefan Löfven med 800 miljoner spänn också. Dollarns värde beror alltså på att en intecknad framtida arbete som alltså ännu inte utförd. Precis som alla andra valutor också samma sak. Men om man nu börjar plocka bort en massa värden ur den här dollarvalutan plötsligt. Och sen har man då slagit upp en kuliss som säger att den här dollarvalutan den värderas i förhållande till ett antal andra valutor. En handfull ungefär. Mm. Och de här andra valutorna är det som bestämmer dollarns värde, säger man. Och det här bygger på tro, religion alltså, trovärdighet. Och om dollarn havererar, då havererar de här 5. Garanterat. Havererar de här 5, havererar dollarn. Det som händer med den ena händer med den andra. Så är det där så. Och som en oturlig slump så råkar det faktiskt vara så att svenska kronan är referensvalutan i dollarkorgen. Så när dollarn sjunger, eller vad säger Rugor, det var så här faktiskt från början då, från 30-talet, för nu har jag kört två gånger. Då var det en kräftmaker som hette Carl Gerhard, han sa så här: sköna dollarns kyskhetsbälte har vi fått av Rosenbälte. När du faller, då får du kan väl fan lite guldräkna förslag. Ja. Och då hade man då tagit bort guldmyntfoten och satt skuldmyntfot på dollarn istället, det vill säga den här räntebelastade skulden. Mm. Och så hade man satt på kyskhetsbältet, oskuldsbälte på den här. Det var en Glass-Steagall-akt, det vill säga man fick inte expandera fram hur mycket krediter som helst. Och framförallt inte investeringsbanker utan bara utdelade investeringsbanker som hållas åtskilda bankverksamheter. Det hette Glass-Steagall, alltså det här kyskhetsbältet. Ja. Och det här hade ju en fördröjande effekt, men det hade ingen mekanisk förändring på effekten i botten. Den är ju samma. Så det här var ju ändå bara en fråga om tid. Det har alltid bara varit en fråga om tid. Och sen har det här spelat ut sig då över tidsaxeln med olika utrikespolitiska förvecklingar hit och dit. Men alltid byggt på det här, för hela den här grejen bygger alltså på kontrollen på naturresurserna. Kontrollen på betalningsinfrastruktur och kontrollen på betalningsmedel. Det är alltid det som ligger i botten. Det är aldrig någonsin så på de senaste många hundra åren att det gällde något annat. Det är inte så att det är Shia mot Sunni på det sättet. Det är Shia mot Sunni där nere möjligtvis. Men på strategisk planeringsnivå så finns det inga religiösa. Det finns inga sådana här altar och skit inne i de här möten. Det finns inget sånt. De sitter inte och tittar i gamla böcker efter vad de ska göra. Det gör de inte. De är pragmatiker, definitivt. Och de banker som styr här, de är måttligt religiösa. Det kan jag säga. Där finns det inga liksom... Alltså, det finns bara det. Även om man kan vilja inbilda sig. Så är det. Och i den starkaste Fed-banken, deras starkaste centralbank, som en av huvudaktieägarna, där sitter Deutsche Bank. Så många lustiga anledningar. Som belöning för att de inte var andra världskriget. Hur ska vi tolka det? Ja, det vill säga, det är ju inte så att det är Deutsche Bank som har kontrollen på Fed. Det är Fed som har kontrollen på Deutsche Bank. Det är så det ser ut. Det är därför de har en styrelseplats. För att Tyskland ska hållas nere. Och tittar man på storleken på Deutsche Bank så kan man se att det är faktiskt så att det är världens mest exponerade bank mot kreditderivat. Det vill säga, den kan man sänka ordentligt från banksystemet om man vill.
Angela Merkel har ingen förhandlingsmål i förhållande till Deutsche Bank och risken som den exponerar. Så håller man Tyskland ner. Det gör man genom betalningsinfrastruktur och betalningsmedel. Så pushar man ner. Den första befälhavaren för NATO, han sa så här att Tyskland ska hållas nere så att Ryssland kan hållas ute så att NATO kan vara inne och hålla Ryssland. Ja, det är ju liksom bara omskrivning av samma sak, för det är inte som banker inblandat i det. Men det är precis så det går till. Och man börjar naturligtvis, när Tyskland börjar röra på sig och får klart för sig att det ligger i Europa, då kommer Audis avgasreningar i bilden. Och det är nämligen kärnan i hela industriproduktionen i Tyskland. Då kommer Audis avgasreningar i bilden som ett brev på posten via då amerikanska domstolar. Givetvis. Så är det. Och man talar om att nästa steg, det handlar, kommer att handla om kreditderivat eller derivatobligationer i Deutsche Bank, det är vad man säger. Och där kommer det att hamna, naturligtvis. Ja, kan du hamna ECB i den här toppen? ECB, ECB är ju liksom, från början, man kan säga så här egentligen, ECB är ju en lydfunktion under Fed och BIS. Men nu är det ju så här att eftersom vi snålar och snålar om utrymmet på varje plats, så kommer det också innebära att varje centralbank som sådan kommer få snävare handlingsutrymme och kommer bli mer och mer benägen att skydda sitt eget fögderi. De kommer gå isär också. Alltså har man ett system som det här, där allt färre ska bli allt rikare och allt, för att allt fler ska bli fattigare, då är det också så att de här nivåerna, de kommer ju börja tävla med varandra och käka på varandra förr eller senare. Så är det också. Och Mario Draghi, att han hela tiden, att han som Åsa Nisse säger så här, jo, men vi köper in våra egna skulder som tillgångar i vår egen balansräkning på banken. Alltså det har ju gått lite sådär, det är inte skitmycket förtroende kvar i uttalandet. Han sa ju så från början, så att han skulle göra vad som krävdes liksom. Och sen drog han till med att det här var vad som krävdes. Fortfarande inte folk inte fattat vad det är som man har gjort. Och det har inte blivit någon sån här supersuccé, kan man säga. Det är ju ingenting som har blivit bättre. Situationen blir bara värre hela tiden och den måste bli värre. På grund av att man kommer att kostnadstillväxten, den skenar. Ska vi ta 5 minuter eller ska vi köra i ett? Okej, vi kör igen. Ja, och varför då? Då kommer vi till väsentligheterna egentligen. Det här är ju bara konsekvenser av att vi resonerar som vi gör. Vi är ju inte särskilt förändringsbenägna. Vi tycker om att veta allting innan, hela tiden. Och då har vi ju väldigt svårt att lära oss något nytt. Så jag också. Alla människor vill utveckla sig som människa. Men ingen vill ifrågasätta sina föreställningar. Det vill säga ändra på något. Men förändra sig det inte om de vill inte ändra på något. Och det kan man ju tycka är en logik som haltar lite grann. Men så illa är det ungefär. Att man, det går hem, mycket enkla grejer går hem. Det går hem och säga vi köper våra egna fordringar som tillgångar i vår egen balans. Det går hem liksom. Eftertänksamheten eller visdomen, den är inte jättestor. 200 år av fred är inte nödvändigtvis någonting som skapar eftertänksamhet och ifrågasättandet av vad som egentligen är värt. 200 år av fred skapar ganska mycket utrymme och grogrund för avarter när det gäller moralfilosofiska ställningstagande. Många människor tycker faktiskt på allvar att kvintessansen av lycka, det vore att få vara på TV. Jag kan ännu bättre än att svara klart ett mejl svar när jag skickade någonting i upplysningssyfte. Och det var att jag har faktiskt ingen vilja eller önskan att bli upplyst. Det är sant alltså, det här kommer. Ja, men det är så. Ja, folk har kanske ingen lust med det sådär. Men kan man säga så här, vänta lite så tar det sen. Inte ens en sån människa. Många människor, man ser de här frågorna, de har lite lidande större beröm, det vill bli kändis. Ja, okej. Okay. Och ha på TV. Men de kan inte ens så lång tankekedja som att säga så här.
Jo, men om du är ensam på jorden och det inte finns några andra människor som tittar på tvn. Och du är på tvn. Vad är det värt då? Du är ensam, du kan vara i den här tvn utan hur mycket du vill. Ja, men det är ingen som tittar, finns inga andra människor på jorden som kan titta på dig. Vad är det som är viktigt då? Egentligen det här. Alltså det är ju jättekort tankesteg, det är inte som en jättekedja det här. Det går ju nästan inte kortare liksom. Man kan ta det nästan så här, säga, om du vad vill du bli rik då? Liksom. Ja, men jättebra, så här, ja, och så får om du, och så har du så här så mycket pengar, liksom, en pallvis med pengar, mer än vad lilla lärdomen har. Ja, men så är du ensam på jorden. Vad ska du med de här pallarna pengar till då? Vad är de värda liksom, då i det läget? Vad är alltså värda? Är det andra människor som är värda något och skapar värdet i det här för dig? Eller är det verkligen så att de här pengarna eller att få vara i tv det som är värt något? Jo, men om det finns någon annan att jämföra egot mot, då är det inte värt någonting. Nej. Och det är ju ungefär som den här människan säger, jag vill inte vara upplyst. Nej. Men då behöver du inte göra, du behöver inte träffa någon annan människa heller. Du behöver inte interagera med andra människor. Du kan sitta i ett mörkt rum och vänta på någonting. Frågan är vad? Och det är ju det här liksom som är ett litet dilemma. Det är på den nivån som vi befinner oss nu. Det är därför jag säger så här, vi har en otrolig utvecklingspotential alltså. Det måste man säga. Vi måste ha den största utvecklingspotentialen på hela jorden, hur det som helst alltså. Det kan inte finnas en befolkning som har sånt utrymme uppåt innan vi slår i taket. Alltså. Det är helt omöjligt. För det här, när vi naturligtvis programmerade för att bli så här. Det här systemet bygger på att vi ska upprätthålla det här. Det bygger inte liksom på att vi ska ifrågasätta att det här är rimligt. Alltså vi ska tycka att det är rimligt att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är liksom så i grunden. Lagstiftningen bygger på. Det finns ingen här inne som tror att lagstiftningen för banker till exempel främst gynnar den enskilde individen. Så är det ju inte. För då hade ju inte det här systemet fått bestå. Eftersom konsekvenserna av det här systemet är uppenbarligen att jättefå människor kontrollerar jättemycket tillgångar och jättemånga människor blir jättemycket fattigare. Det är som uppenbart, så är det ju. Och det här lagstiftade systemet, det bygger upp på att konservera den här situationen. Ja. Och vi är alltså formaterade då i vår tur, skolade genom medierna och genom skolan som skolordning och allting så här, att vi ska tro att det här är något som är bra för oss. Även om vi kan se konsekvenserna rakt av, de är dåliga. Men fortfarande så har vi klarar inte av det här med att dra i tillräckligt stor utsträckning i alla fall. Att det här med att tv-rutan är viktigt när det finns några tittare, då kanske inte spelar en stor roll. Alltså den slutsatsen klarar vi inte av. Och det kan man tycka är en otroligt kortsiktig slutsats att inte klara av. Men så illa är det faktiskt. Folk vill verkligen, precis som du säger, jag vill inte förstå det. Är det otroligt lite man vill behöver förstå eller vilja förstå för att komma till det steget, men så illa är det ju faktiskt. De flesta vill inte bry sig. Och det är det som är problemet i det här att visdom, det bygger någonstans att man bryr sig, att man ifrågasätter sina egna ställningstaganden. Och i de här grejerna ligger ju också, vad är värderingar för någonting? Vad, de värderingar som skapar tjänster, vad är det för någonting man kostar i oss? Och där kan man säga så här att vi har ju nu lärt oss att materialism, det är jättebra. Även man, vem som helst kan fatta så här att jo, men det var inte så kul med en extra sport. Inte ens en Jaguar skulle vara kul om man var ensam på jorden. Ja, inte säkert kan vara så, men en Jaguar kan vara kul på att få sen. Ja, men i alla fall då. Så materialism är liksom inte någon väg fram. Materialism i sig skapar känslor. På det sättet, inte de känslorna som är långsiktigt hållbara i alla fall. Ja. Och nu har vi en situation i samhället där vi har en psykosocial ofärd som i princip aldrig har varit högre. Inte ens när det har varit krig. Folk mår sämre nu än någonsin. Och i USA så kan vi säga lite exponent för vad Sverige kommer att bli. Där kan man säga så här, där har man alltså 100 miljoner människor som är psykofarmaka. Och nu är det inte så att en psykofarmaka nödvändigtvis behöver vara gjort eller skapat för att göra så mycket bättre för de här människorna. Man kan säga att däremot verkar det vara stor risk att psykofarmakan syftar till att hålla dem kvar i tankemönstret för vinstmaximering. Så skulle jag tänka om jag var vinstmaximerande läkemedelsfabrikör. Så skulle jag tänka. Så ingenting blir ju egentligen mycket bättre där än ändå, för det är nämligen inte mer än ska bli bättre heller. Det är liksom inte tanken. Och
Vi måste någonstans i oss själva, vi måste vara och leva den förändring som vi vill se i omvärlden, omkring oss. Om alla människor tänker så här, nej, alla andra förändrar mig, jag ändrar mig inte. Om alla tänker så, då lär det inte heller hända så mycket. Och så man kan inte liksom själv säga så här, men jag låter bli att ändra på någonting. Jag omprövar inga värderingar, jag tar inte till mig några nya tankar. Jag ifrågasätter inte mig själv. Och sen förväntas att omvärlden ska förändra sig.